mig? Ja. Perfekt. Mitt namn det är Olivia och jag är en utav 8 Apollo-guider här på ön. Under bussturen så kommer jag berätta lite om Teneriffa, men jag kommer även berätta lite om Apollo. Men först så tänkte jag bara informera er om att denna bussen kommer först att åka till Green Garden Resort. Och det kommer ta ungefär en kvart innan vi har kommit fram där. Så det är inte alls för lång busstur. Vi kommer sedan åka vidare till H10 Conquistador. Därefter så kommer vi åka till Paraíso del Sol. Och sen kommer vi slutligen åka till Stella Polaris Oro Blanco. Så det är ju faktiskt så att vi har kommit till den största av de kanariska öarna. Teneriffa har drygt 1 miljon invånare, varav 200 000 bor uppe i Santa Cruz de Tenerife, som alltså är huvudstaden. Här uppe i Santa Cruz så hittar vi mest den livliga staden och det är även här många av de största shoppingcentrarna ligger, som kanske är befolkning läst och de som man känner igen. Om vi kollar rakt fram nu i bussen så ser ni faktiskt Spaniens högsta punkt. Det jag pratar om är vulkanen Teide, som är 3718 meter hög och är även en av världens största vulkaner. Detta är en av mina favoritplatser här på ön. Så är ni lite sugna på att kanske besöka Teide, så skulle jag verkligen vilja rekommendera det till alla. Eftersom när man åker upp på Teide så passerar man 4 olika klimatzoner. Så bara det är faktiskt en upplevelse i sig. En annan av mina favoritsaker att göra när man väl besöker Teneriffa är faktiskt att åka över till grannön La Gomera.